Vi befinner oss just nu på Virkesvägen 21 i Hammarby industriområde. Det är Wheeler Dealers nya adress. Sen har flyttade från Koksgatan 56. 562. Vi ska nu besöka honom. Längst där inne bor han. Oj, här står det en häftig motorcykel. Välkommen in. Ja, så måste man öppna dörren här. Oj. Hej Kjell. Så det här är din nya adress? Ja, det här är min nya adress. Virkesvägen 21B i Hammarby. Så trevligt. Det är fortfarande lika bra service. Ja. Lika bra service. Fast det är lättare att komma hit utan rödljusen, vägtullar och lapplisor. Lättare att parkera bilen, ja. Ja, jag märkte. Ja. Hitta kunderna hit nu då? Ja, visst gör de det. Det är lite förbryllande. Jag brukar få säga åt dem att sikta på den rosa containern. Så kommer ni rätt. Hej. Jaha Kjell, vad är det du har gjort med det här hjulet? Jag har demonterat däcket. Så jag har slipat fälgen från rost och målat det med zinkspray. Oj, vad fint det ser ut. Det är nästan som nytt. Ja, det blir nästan som nytt. Den lyckliga ägaren till denna syndat minibike. När han köpte den så var den utrustad dessa Trelleborg standarddäck. Oj, de passar ju nästan på en traktor. Ja, kanske det. Kanske därifrån de kommer. Eller från en släpvagn. Från en väldigt liten traktor. Eller en väldigt stor släpvagn. Eller en liten släpvagn. Ja. Mitt emellan släpvagn. Traktorsläpvagn. Ja. Så han vill ju ha något bättre i designen. Så då har vi fått fram de här däcken. De där ser ju väldigt snabba ut för en minibike. Ja. De är klassade L. Det är 120 km i timmen. Det var inte så våldsamt snabbt. Det är tillräckligt snabbt för en synda på 125. Bra. I alla fall i uppförsbacke och motvind. Och nu ska du alltså sätta ihop det här med den här polerade ventilen. Ja. Den var mässing. Brukar ventiler vara av mässing? Ja, fast de är ofta förnicklade. Men mässing är material man gör ventiler i. Ja. Så här blir det. Med en rund form och ett racigt mönster och ett bra gummi. Och vad är den där fina ventilen? Titta, det är helt underbart. Det ser ut som guld. Ja, just det är det. Ja, det är fantastiskt vad du är duktig. Ja, lite grann i alla fall ibland. Sån här service får man ju inte på en vanlig MC-affär. Ja, de blir lite förbryllade om man kommer in med såna här uppdrag. Det är klart, de gör det ju bara för pengarna. Ja, jag har ju större krav än så på min verksamhet. Vad är det nu Kjell? Vad är det nu gör för någonting? Det ser väldigt avancerat ut. Ja, avancerat och avancerat. Jag mäter maxbredden på däcket. Det är ju väldigt seriöst. Det gör man väl inte på en vanlig motorcykelverkstad? Vi måste se till att det får plats här i svingen på den här framgaffeln på den här minibiken. Och gör det nu då? 108 mm. Det blir gränsfall. Jag får dubbelkolla det med ägaren. Det provdäcket gick in med nöd och näppen.